Klia på dig. Oj. Får inte vara så gullig som du är. Man får inte vara så gullig som du är. Livet är fyllt av massa problem. Som att få slut på surf, försöka bli modeinfluencer, avleda lärare och klura ut hur många jag kan bjuda på min fest. Vilken tur då att vi har min polare Elin till vår hjälp. Hon kan svara på alla våra frågor med den enda metoden som går att lita på. Matte. Hon har forskat och hon undervisar i ämnet. Kingen på matte helt enkelt. Det här är Vi räknar på det. Elin, jag har slagit vad med min kompis Nardos om att jag kan se 5000 pandaklipp på en månad. Och vi har ingen wifi här i skolan. Så därför undrar jag, kommer min surf att räcka? Bra fråga! Nu är det läge att räkna med prefix och enheter. Vi tar det från början. Jag måste veta ungefär hur långa är de här klippen? Ja, men typ 5 minuter. Och vilken kvalitet är det? Ja, så alla är ju inte superinspirerande kanske. Ja, jo, okej. Men jag menar, vilken kvalitet är själva filmen? Det är ju inte alltid jättekul kanske. Ibland så sover de ju, ibland äter de någon löv. Ibland åker de någon slags japansk rutschkana. Jag vet inte riktigt vad du menar. Alltså, nu menar jag kvaliteten på själva filmen, upplösningen. Man brukar kunna välja mellan 1080, 720 eller 480. Och ju högre tal, desto mer mobildata går det åt. I 480 så består bilden av 480 rader med pixlar. Och det är antalet pixlar som avgör hur mycket information bilden innehåller. Så för den här maratontittningen får vi nog nöja oss med 480. Så kan du kolla i 1080 när du har wifi. En pandavideo i 480 drar ungefär 50 megabyte. Så hur mycket datatrafik har du i ditt abonnemang? Ja, jag har 8 gigabyte. Och giga, det är ju ett prefix, alltså en förkortning för 1 miljard. Wow, vad du kan! Helt rätt! 8 gigabyte är alltså 8 miljarder byte. En film drar som sagt 50 megabyte. Och mega, det är ett prefix som betyder miljon. Så det går alltså 1000 megabyte på 1 gigabyte. En byte är alltså en sekvens med 8 stycken ettor och nollor, ett binärt tal som datorn sedan räknar om till det som ska visas på skärmen och höras genom högtalarna. Ja, just det. Jag skulle ha förklarat precis sådär. Men hur många videos ska jag kolla på? För att kunna räkna ut det så måste vi enhetsomvandla så att alla tal blir samma enhet. Så vi omvandlar från gigabyte till megabyte. Eftersom det går 1000 megabyte på 1 gigabyte så måste vi multiplicera med 1000. Så 8 gånger 1000. Alltså 8000 megabyte. Sen dividerar vi 8000 med 50 för att få reda på hur många klipp du kan kolla på. 8000 dividerat med 50 är lika med 160. Du kan alltså kolla på 160 klipp. 160 klipp i dålig kvalitet? Glöm! Men om jag vill se de här 5000 pandaklippen i 1080, hur mycket data behöver jag? I den högre upplösningen tar ett klipp ungefär 270 megabyte. Så ska du kolla på 5000 klipp behöver du 1 350 000 megabyte, alltså 1 350 gigabyte. Du skulle behöva ha ett abonnemang som anger sin datamängd i terabyte, TB, eftersom 1350 gigabyte är 1,35 terabyte. Och ett sånt abonnemang har inte du. Men Hanna, du har ändå inte tid att kolla på 5000 klipp. Det skulle ta jättemycket tid, mer tid än du totalt är i skolan på en månad. Åh, en papegoja som rappar! Vilken king!